Om det ser ut så här i Chrome på din tjänstedator på HKR så kan det vara att det är AdGuard som blockerar sidan. Det här beteendet att den bara laddar och laddar, det finns till exempel i SpeedGrader och när du tittar på en fil i en modul. Det finns två olika sätt du kan hantera det på och jag ska visa båda för båda går väldigt fort. Och det ena är att du säger åt AdGuard att inte blockera Canvas längre. Och det gör du genom att hitta symbolen för AdGuard. Och sen så slår du av detta lilla reglaget för att du inte vill ha skydd mot hkr.instructure.com. Då ska sidan laddas om och alldeles strax så kommer arbetet fram. Skulle det inte göra det så kan du också ladda om på denna lilla symbolen här uppe. Hämta sidan igen. Om du tyckte det här verkade komplicerat så går det också att göra så att du använder en annan webbläsare. Och då föreslår jag att du i så fall använder Edge. Och här finns inte AdGuard så här kommer sidan att ladda i stort sett på en gång.